شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ سلام تسقاناي كروسوس مسكولكمي شالوم جس فشاملين جس فريد مير كم يتسأنيكم هوني حفتة أنا حوكم صلاح الدين مس أقل قال حونا سيمينا مسينا زلنا دي برودة سالادين مير برودة سم لوم دما نزم على تزخون نهي وتقال كنا كافدينا ويدو ska vi få ta del av det levande ordet för den här dagen. لوم نكافولو قال ገንዘብ አድላይ ፍቅር ገንዘብ ግና አጥፋኢ እዩ ድብል Och dagens ord det är pengar är behövligt men kärlek till pengar är skadligt. ብዙሕ ጊዜ ገንዘብን ፍቅር ገንዘብን ሓዋውሱ ኢና ክርስቲያናት Många gånger blandar vi ihop kärlek till pengar och pengar. በቃ ሰብ ገንዘብ ክሕስ ኮሎ አረ ገንዘብ መሓዝ ብዙሕ አድላይ ይኮንና ንብል Oftast när vi ser när en person har pengar så tänker vi en person, det är inte bra att ha så mycket pengar. ገንዘብ ተበዚሑ ደጥፈና ይድመስለና Vi tror att när vi har mycket pengar att vi förlorar oss själva. ኖ ገንዘብ ሽግር ይብሉን Det är inget problem med pengar. ትሽግር ግን ምስ ፍቅር ገንዘብ እዩ Problemet är kärlek till pengar. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ቀዳማይ ጢሞቴዎስ 6:10 I första Timoteus kapitel 6 vers 9. ጥቅስ 10 ቀዲመኹም በልኩም እቲ ፍቅር ገንዘብ ሲ ስር ኩሉ ክፍኣት ይሞ ገሊኦም ንዕኡ እናተማጣጠሩ ካብ እምነት ዘንበሉ ናብ ርእሶም ድማ ብዙሕ ስቃይ ኣምፁ ብል Från vers 10 står det. Första Timoteus brevet kapitel 6 vers 10 står så här. Kärlek till pengar är en rot till allt ont. I sitt begär efter pengar har vissa kommit bort från tron och vållat sig själva mycket lidande. ሪኹም ኣሕዋት እቲ ፍቅር ገንዘብ ይድብል እቲ ገንዘብ ደይኮነስ እቲ ፍቅር ገንዘብ ስር ኩሉ ክፍኣት እዩ Det står kärleken till pengar, inte i pengar. ስለ ማሙን ስፒሪት ይዛረብ ዘሎ Här pratar de om mammons ande. ይሲ እዚ ስፒሪት እዚ ሓደገኛ እዩ Den här anden är väldigt farlig. ምክንያቱ ድሕሪ ፍቅር ገንዘብ ዘሎ መንፈስ እዩ För det som finns bakom kärleken till pengar det är en ande. ፍቅር ገንዘብ ክቆጻጸረና ከሎ ንሕና ኢና ናይ ገንዘብ ባርያታት ንኸውን Så när kärlek till pengar kontrollerar oss, vi blir slav under pengarna. ትክክለኛ ኣእምሮ እንተለና ግን Men om vi har en rätt tankesätt, ናይ ክርስቶስ ኣእምሮ ተለና ግን men när vi har Kristi tankar, ገንዘብ አገልጋሊናን ባርያናን ምዃን ኢና ንፈልጥ då förstår vi att pengar är vår slav och det vi använder oss till att göra det vi vill. ገንዘብ ንሕና ክንጥቀመሉ እምበር ንሱ ክጥቀመልና ኣይኮናን ተዋሂብናዮ Vi har inte fått pengar för att den ska kontrollera oss utan vi ska kunna använda och kontrollera det. ፍቅር ገንዘብ ተተቋጻጺሩና ንሕና ደይኮንና ንገንዘብ ንጥቀመሉ ገንዘብ ንዓና ድጥቀመልና Men när kärlek till pengar kontrollerar oss, det blir istället att pengar använder oss, inte vi. ክሳብ ካብ እምነት ከዘንብለና ይኽእል ኢሉ Det kan till och med göra så att vi kommer bort från tron. ስለዚ እቲ ፍቅር ገንዘብ ስሱር ኩሉ ክፍኣት ናይ ኩሉ ክፍኣት ስሱር ይብለና ኣሎ Och det är därför ordet säger kärlek till pengar är en rot till allt ont. ምክንያቱ ድበዝሕ ክፉእ ነገር ካብ ፍቅር ገንዘብ ዝምንጭ Och det är för att det oftast allt som är ont kommer från kärleken till pengar. ዳስ ዋይ ናብ ብዙሕ ክፉእ ነገር ናብ ብዙሕ ዘረክስ ነገር ናብ ብዙሕ ሓጢኣት ካብ እምነትና ክሳብ ንዝምብል ሒዙና ክኸይድ ይኽእል Och det är därför det har makten till den nivån att göra att vi kommer till många bedrägliga och onödiga saker, även till och med att vi tappar tron. ሪኹም ፍቅር ገንዘብ በቃ ኩሉ ግዜ ንገንዘብ ክትማጣጠር እዩ ዘመንካ ከም ትውድኦ ዝገብረካ Och kärlek till pengar gör att du endast springer för att ha mer och mer av det. ፍቅር ጎይታ ደለዎም ግን ንገንዘብ ኣይኮነን ድማጣጠሩ ኦሬድ ገንዘብ ኣብኦም ከም ደሎ እዮም ትፈልጡ Men de som har kärlek till Gud och går framåt i Gud, de vet att pengar redan, de har det, de springer inte efter pengar. ገንዘብ ይደድሕሪኦም ዝጎይ Det är istället att pengar springer efter dem. ምክንያቱ መጀመርታ መንግስቱን ጽድቁን ድለዩ ድሓር ኩሉ ድማ ክውስኸልኩም ይድብል Det är därför ordet säger sök först hans rika och hans rättfärdighet så kommer allt annat komma efter. ጽድቂ ኣምላኽ ረኺብና ኢና Vi har fått ta emot Guds መንግስቲ rättfärdighet. ኣምላኽ ኣባና ኣደላ Guds rike är inom oss. ስለዚ ንሕና ከምቶም ደድሕሪ ገንዘብ ክማጣጠሩ ናብ ብዙሕ ክፉእ ነገር ዝወድቁ ከምኦም ኣይኮናን Därför är vi inte så som de springer efter pengar. ገንዘብ ይደድሕሪና ዝማጣጠር Det är pengar istället som springer efter oss. ንሕና ንገንዘብ ኣትራክት ንገብር ሰባት ኢና Vi är personer som attraherar pengar till oss. ምክንያቱ ዊ ኣር ብለስ Och det är för att vi är välsignade. ኣዚና ብሩኻት ኢና Vi är väldigt välsignade. ስለዚ ብሩኻት ንፍቅሪ ገንዘብ ልብና ሓሊፍና ይንሃብ Så låt oss inte ge vår hjärta till kärlek till pengar. ፍቅሪ ገንዘብ ንልብና ክቆጻጸር ከሎ ኣምላኽና ይድኸውን Låt inte kärlek till pengar kontrollera vår hjärta så att det blir vår Gud. ምክንያቱ ኩሉ ኣብ ልብና ስፍራ ሒዙ ዝቆጻጸረናን ድገዝአናን መላኺና ይድኸውን Och det är för att allt som kontrollerar och har plats i vår hjärta blir till vår Gud som vi underordnar oss för. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ማቴዎስ ምዕራፍ 6 ጥቕሲ 24 Därför i Matteus kapitel 6 vers 24
نخلت قويتوت كتجزأ زخل يلبون وين نتحدى تسألي ونتحدى يفتو ويك أنا تحدى تعزيزو نتحدى ينعق يبل. Därför det står i vers 24. Ingen kan tjäna två herrar. Antingen kommer han hata den ena och älska den andra. Eller hålla fast vid den ena och förakta den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mammon. ገንዘብ ኣብ ልብና ክንዓቅ ኣለዎ Vi behöver förakta pengar i vår hjärta. ከም ዓብ ነገር ጌርና ክንወስዶ የብልና Vi får inte ta det som en stor grej. ንሕና ንዓቢ ካብ ገንዘብ Vi är större än pengar. ንሕና ስለ ዘለና እዩ ገንዘብ መፅዩ Det är för att vi finns pengar har kommit till. ሰብ እንተደይህሉ ገንዘብ ኣይመሃለዎን Om inte människan hade funnits till så hade inte pengar funnits till. ኣምላኽ ንገንዘብ ኣገልጋሊና ደኣ ገይሩ ኢሉ ይኹን እምበር ንሕና ንገንዘብ ኣገልገልቱ ገይሩ ይፈጠረና Gud har skickat pengarna så att det blir till vår undertjänst att vi använder det. Inte att pengar ska styra oss, att vi är tjänare till pengar. ትኽክለኛ ልቢ ዘለዎም ሰባት De som har riktigt hjärta. ገንዘብ ኣብ ጅብኦም እምበር ኣብ ልቦም ኣይኮነን ዘሎ Det är människor som har pengar i sin ficka och inte i sitt hjärta. ዘይትኽክለኛ ሰባት ግን ገንዘብ ኣብ ጅብኦም ዘይኮነ ኣብ ልቦም እዩ ዘሎ Men vissa människor som inte har rätt ställt i sitt hjärta, det är inte att deras pengar är i deras ficka utan det är i deras hjärta. ትኽክለኛ ሰባት ንገንዘብ ዝገዝእ ፕሮጀክት ዕላማታት ራእይታት ሓሳባት አይዲያታት ኣብ ውሽጦም ኣለዎ De som är riktigt ställt i deras hjärta så finns det vision, drömmar och mål som de vill uppnå. That's why ገንዘብ ባሪኦም ኮይኑ ድሕሪኦም ይጎይ Och därför följs pengar efter dem hela tiden som slav. ምክንያቱ ገንዘብ ዘድልዮም ብዙሕ ጉዳያት ኣብ ልቦም ስለ ዘለዎ Och det är för att de vet att de behöver pengar för de har många visioner och drömmar som de behöver uppfylla. ሓቂ እዩ ራእይ እንተ ደኣ ኣለካ ኣጀንዳ እንተ ደኣ ኣለካ ንዕኡ መሳርሒ ገንዘብ የድልየካ Det är sant, när du har vision och drömmar, det är viktigt att du behöver pengar för att du ska kunna fullborda det. ወንጌል በኃይል ከነስፍሖ ገንዘብ የድልየና För att vi ska kunna göra att evangeliet sprids så behöver vi pengar. ስለዚ ወንጌል ኣብ ኢድና ካብሃለዎ ገንዘብ ክኽተለና ግዴታ እዩ Så om vi har ወንጌል ኣብ ኢድና ካብሃለዎ ገንዘብ ክኽተለና ግዴታ እዩ Så om vi har evangeliet i våra liv och vår hand så är det ett måste att pengar följer efter oss. ንኣብነት መጽሓፍ ቅዱስ ወንጌል ንብዘለ ዓለም ከነብፅሕ ኢሉ ይኹና Och Guds ord har skickat oss för att vi ska sprida evangeliet i hela världen. ኣብዚ ሕጂ ካብቲ ሓደ ንብዘለ ዓለም ትበፅሐሉ መገዲ ቲቪ Och en av det sättet som vi kan nå till hela världen, det är television. እንተ ደኣ ናትካ ቲቪ ስቴሽን ክትከፍት እንድሕር ኮንካ ብዙሕ ገንዘብ ከድልየካ እዩ Så om du vill öppna en egen tv-kanal så kostar det mycket. እንተ ደኣ ሕብረት ቅዱሳን ዝገብሩሉ ቤት ክትሰርሕ ደሊኻ ገንዘብ ከድልየካ እዩ Om du vill öppna en församling där alla heliga kan samlas, du behöver pengar. ኩሉ እቲ ናይ መንግስቲ ኣምላኽ ዕዮም ስራሕን ኣብዚ ምድሪ እዚ ክሰርሖ ከለኻ ብምሉኡ እንድበዝሐን ምስ ገንዘብ እተሓሓዝ እዩ Så allt det vi gör i Guds tjänst och i Guds rike som vi gör här i världen så kostar det pengar. ስለዚ ነቲ ክቡር ኣጀንዳ ሒዝናዮ ዘለና ንዕኡ መሳርሕን ተጌርናዮ ገንዘብ ጽቡቕ ንገብር ኣለና Så allt det vision vi bär och vi använder pengar till för att förverkliga, det är en bra sak. ነገር ግን ገንዘብ ንልብና ተቋጻጺሩ ንህይወትና ክቋጻጸር ክንገድፎ ግን ፈቃድ ኣምላኽ ኣይኮነን Men att vi ska låta pengar kontrollera vår hjärta, det är inte Guds vilja. ገንዘብ ከይመጸ ከሎ ብጅባና ሃፍታማት ብክርስቶስ ምዃንና ንፍለጥ Låt oss vara medvetna att vi är rika i Kristus innan pengar kommer in i vår ficka. ገንዘብ ናብ ጅባና ዝመጽእ ኦሬዲ ብክርስቶስ ሃፍታማት ስለ ዝኾንና እዩ Anledningen till varför pengar kommer in till vår ficka, det är för att vi är redan rika i Kristus. ቀዳማይ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 6:9 I första Timoteus kapitel 6, vers 9. እቶም ክህብቱም ዝደሊ ግና ኢሉ ኣብ ፈተናን መፈንጠራን ኣብ ብዙሕ ንሰብና ምብራስን ጥፍኣትን ዘስጥም ናይ ዕሽነትን ጉድኣትን ትምኒት እዮም ዝወድቁ ኢሉ I vers 9 står det: De som vill bli rika råkar ut för frestelse och snaror och många oförnuftiga och skadliga begär som störtar människor i fördärv och undergång. ክሳብ ንዕኡ ክመጣጠሩ ናይ እምነት መርከብ ንዕኡ ክመጣጠሩ ድማ ናይ እብረት መርከቦም ተሰይራ ኢሉ Det så till att i försök till att kunna göra det så störtar människor i fördärv och undergång. ብሩኻት ከምቶም ተስፎኦም ኣብዚ ምድሪ ዝገብሩ ገንዘብ ንገዛእ ርእሶም ከኻዕብቱ ዘመናት ዝውድኡ ከምኦም ኣይትኾኑ Så som människor som vandrar här och har deras hopp här i världen endast och kämpar för att få bli rika, var inte som dem. ነገር ግን ካብዚ ናይዚ ምድሪ ነገር ሓሊፍኩም ንሰማይ እንዳጠመጥኩም እቲ ገንዘብ ኣብ ኢድኩም ደኣቱ ንዕዮ መንግስቲ ኣምላኽ ተጠቀምሉ Var istället sådana som har blicken upp till himmelriket och allt det ni
ha pengar i till att använda det för att utöka det riket. ريخم ناي كورسوس لبدلهم بزح جنزباب إيدهم كأتو زدلي نمن دلي مي من دحريلكم نرؤسهم ما يكونن نمن قست أملاخ عبنا جرك جبرس لستدي. Så de som är i Kristus, att de vill ha att pengar ska komma in i deras ficka, det är inte för att för dem själva, det är för att de ska kunna göra storverk i Guds rike. نبانكم كمل أوصل زدلي كونن. Det är inte för att de vill fylla upp sin bank. جنزب كابجبهم ما يتحلفوه. Låt inte er pengar gå ut över er ficka. لبهم أملاخ ترح يقطعوا. Låt endast er hjärta kontrolleras av Gud. جنزب باريهم ده أمبر جزايهم ما يتقبروه. Låt pengar endast vara din slav och inte din herre. نسخهم بكريستوس هفتماتهم. Ni är rika i Kristus. جنزب يتأكني. Pengar är nyttigt. فور جنزب من يقديه. Men kärlek till pengar är skadligt. Shalom. Guds frid.